Var det bra för folket? Hur känns det, Bianca? Vi tar lugnt första varvet och så gasa allt vad du har på andra varvet. Mitt namn är Eva och jag tränar för barn och ungdom i Östersunds SK Parasport. Man blir ju glad när man kommer dit och så. Och se alla barnen, hur glada de är. Vi kommer ju runt på ett eller annat vis. Bara man inte stannar i något hörn och vilar. Jag fick chansen att gå en så här ledarutbildning som RFSIS har och den första med funktionsnedsättning i Sverige. Jag är ganska stolt över det. Även om det var lite kämpigt så gjorde jag det. Jag är nöjd med. Med den här bakgrunden att jag har funktionshinder själv, det är att jag förstår barnen, hur de känner sig. Jag känner igen deras situation och de blir positivt att jag kan relatera mig själv med barnen. Det bästa med föreningslivet är att man får utvecklas och så får man göra samma sak som en gemenskap. Och jag hoppas i framtiden att det finns fler tränare som vill och vågar.